Malin Berghagens beslut om pappa Lasse, svårt att hålla tillbaka tårarna. Malin Berghagen tar ett beslut om pappa Lasse Berghagen, mitt framför allmänhetens ögon. I oktober förra året nåddes allmänheten av det sorgliga beskedet att Lasse Berghagen gått bort. Lasse kom att bli en av vår tids mest folkkära artister och har bland annat hyllats för sin insats som allsångsledare. Bakom sig lämnade han en låtskatt med låtar som Teddybjörnen Fredriksson och En kväll i juni. Några som lämnades i sorg var hans barn och barnbarn. Nu har hans dotter Malin Berghagen tagit ett beslut om sin pappa. Fylld av kärlek. I år leds allsången återigen av Pernilla Wahlgren. När det var dags för säsongens tredje avsnitt hyllades Lasse Berghagen. I publiken satt hans familj. Malin Berghagen hade tagit med sig den riktiga teddybjörnen Fredriksson som Pernilla fick låna under framförandet av låten. I en intervju med Expressen efter programmet beskrev Malin hur det var att sitta i publiken. Det var väldigt svårt att hålla tillbaka tårarna. Det var så mycket kärlek, sa Malin efter programmet. Nu har Malin själv valt att hylla sin pappa och hon gör det öppet framför en live-publik. Fina hyllningen. Det är i ett av den uppskattade Diggiloo-turnéns stopp som Malin dyker upp på skärmarna framför publiken. I en video sjunger Malin Teddybjörnen Fredriksson med samma nalle som Pernilla fick låna bredvid sig. I publiken satt bland annat Anders Bagges fru Johanna Lind Bagge som delade en bild på Malins framträdande på sin Instagram. På sin Instagram-story skrev hon: Fina Malin Berghagens hyllning till pappa.